sen. Idag ska jag göra ett kort till en liten kille. De tycker om traktorer. Detta här har jag bara stämplat på ett kopieringspapper för jag skulle se hur mycket som täcks av bilden. Så den kan vi lägga undan så länge. Jag har skurit till en bit kardstock som är ungefär 5¼ gånger 5¼ inch. En aning mindre. Så jag får en liten vit kant runt om så. Sen ska jag också använda Tim Holtz bokstäver, men det blir ju på slutet. Sen tittade jag på lite papper och jag har lite äldre papper från Kaisercraft. Jag blev väldigt förtjust i den kanten här nere med bilar och där är till och med en traktor. Så den tänkte jag man kunde ha. Ser den så ut, så det var inte riktigt. Jag är inte riktigt så förtjust i den heller, men den kanten där nere. Och sen var det detta här pappret då. Och jag tror det blir fint. Antingen man har det stående. Eller så har man det liggande. Och sen är det blått på den sidan. Så man kan ju faktiskt ta en blå bit. Och randigt där uppe. Och sen så den här remsan i mitten. Vi testar. Ja, det är inte mycket som syns av den, men jag tror nog att jag delar den. Så kan jag skriva hans namn här under kanske. Och då tänkte jag att jag skulle använda Tim Holtz Optonic Studio. Sån här stamp-plattform eller någonting sånt där heter den. Så jag sätter mitt papper här. Så vill jag ha den där. Sätter jag den så. Och så trycker vi till. Sen har jag vattenfast stämpeldyna. Jag ska ju måla traktorn, så jag tänkte det är bäst att vara på den säkra sidan. Sen har jag en sån här Tombo 847. Vi ska se, nu är jag inte alls så här till att... Jag är inte precis van vid att färglägga.
Jag tänkte en röd traktor är en röd traktor. Sen blir det bra om jag sätter den där. Så vi får en liten kant runt om. Om det blir nog. Hörn jag brukar använda. Nu ska vi se här. Ett S ska jag ha.
Så, nu går jag och tar dem genom min Big Chat.